Tror du på allt som står i tidningen? Tror du på Bibeln och att vi föds på nytt och blir till liv igen? Kalla mig tvivlare, vill alltid undersöka varenda minsta vinkel så förståendet kan öka. Så att vi kan må bra och bli bättre. Vi saknar den där ömsesidiga respekten. Poletten, den trillar aldrig ner och vi följer samma flock. Oavsett om den leder fel, vi stannar inte upp och vi glider bara med. Och det känns knappt längre än människor i mitt digitala liv, mina vänner. Så mycket lättare än någon annan bestämmer vad folk ska tycka illa om och tycka om när vinden vänder. Om inget händer så är det okej faktiskt. Praxis är att tänka själv helt taktiskt. Massvis med människor hittar en ny takt i att bli individer igen och vara oplastig. Låt mig få veta. Ingen aning ens vart jag ska börja leta. Kan inte förklara att jag ska börja vara. Ja. Du ser något på nätet och du tror att det är sant. Klickar över skräpet men känns inte relevant alls. Men ändå sprider du vidare denna kamp och svänger mellan älskandes, hatandes Donald Trump. Som ett asplöv i vinden får kontrastade sinnen. Ingen aning om vem du faktiskt älskar på riktigt. Det är dags nu att tända alla lampor och se vad som visar sig bakom ridåer på scen. Ah, vill du ta lite tid, våga vara unik. Få vara dig själv men nå en mindre publik. Skit i om allting skiter sig, bli fri. För alltid är min tid, jag skriver för att göra dig upplyst. Mig får veta. Ingen aning ens vart jag ska börja leta. Kan inte förklara hur de vill att jag ska börja vara. Ja, ingenting som du märker. Du kanske är van vid att leva i mörker. Du kanske är van vid att ha samma dag hela tiden. Och du stänger din dörr när någon öppnar ett fönster. Låt mig få veta. Ingen aning ens vart jag ska börja leta. Kan inte förklara hur de vill att jag ska börja.